Volvo Cars and the City of Gothenburg are running a unique project aimed at further improving urban mobility as a part of the Drive Me Autonomous Car program. The focus of the project is to make better use of available parking space in cities by using advanced sensor technology. Vi jobbar med att få bilar att kunna använda mindre yta för att bli mer yteffektiv i en framtida stad. As urban populations around the globe grow and available space declines, the need for space saving and sustainable approaches to mobility increases. Den ökning av antalet invånare som vi står inför med 150 000 nya invånare i Göteborg och 80 000 fler arbetsplatser till 2035, samtidigt som vi ska förtäta, så är parkeringsfrågan en fråga som handlar om både kapacitet och tillgänglighet, men också faktiskt om vilket utrymme det tar i staden. By involving city and town planning experts, the Drive Me project offers a unique opportunity for co-creation and development that works for both drivers and wider society by optimizing available parking spaces and reducing street-side parking where possible. Bilen och parkeringsplatsen behövs, men den tar för mycket plats. Jag tror att självkörande bilar, självparkerande bilar är en jätteviktig möjlighet för staden. Självparkerande bilar kan användas på olika sätt. Det ena är ju att vi faktiskt inte följer med bilen ända in i parkeringshuset. Vi blir avlämnade där vi ska bli avlämnade. Bilen kör till parkeringshuset. Det spelar också roll om man är funktionshindrad, tycker att parkeringshuset är otrygga miljöer. Jag behöver inte följa med bilen dit. Det vill säga, vi kan lokalisera parkeringshusen där de inte tar andra värden som staden behöver. Med de här nya utvecklingsstegen så kan vi få en bil som kan packa sig ungefär 10-15% mer yteffektivt än dagens bilar. Och det i sig innebär ju att vi kan packa in fler och fler bilar i parkeringshus i framtiden. För kunden kommer det i slutändan vara så att du helt enkelt bara parkerar bilen utanför parkeringsgaraget. Bilen kör in själv, letar rätt på en plats och parkerar yteffektivt och på ett bra sätt. Together with the City of Gothenburg and the Drive Me project, Volvo Cars autonomous drive technology and self-parking features have the potential to save both time and space and make a real difference in our everyday lives.